igen. Lägger upp för den möjligheten och det kommer ett skott från nära håll också från Hedman. Där Bergfors och Hedman får en varsin chans. Nu är Gustafsson riktigt, riktigt bra. I borta målet kan han stå mot det här. Svar nej! Djurgården leder 3-2. Bergfors gör målet. Ågren. Fastlåst av Bäckman. Pucken landar hos Norell som släpper in till Hultström som skjuter i mål. Linus Hultström gör 4-2 Djurgården. Nytt skott för styrning och då räddar fast. Och här kommer kvitteringen. Mikael Haga för Djurgården. Ja, man kröp sig allt närmare hemmamålet. Titta på igen. Och då sätter man press på fast och det är mål igen. Ånge Holtz med sitt första mål i SHL-hockeyn. Första perioden är Högström för pucken. Högström går mot mål och skjuter. Och Josefsson sätter 3-3. Det är sjätte målet i perioden. Jakob Josefsson utjämnar. Andersson med pucken. Det var ingen bra passning. Holtz får den till Schenks. Och så smyger han in den. Alexander Holtz gör sitt andra i matchen. Pucken spelas runt. Hedman prövar att skjuta och returen i mål. Bergfors gör 5-3 Djurgården. Ja, man hade ju inte särskilt bråttom in på målet. Johansson skickar ner den. Ågren. Lägger in den och där kommer ledningsmålet. Erik Wall i Valterholm. Kommer Vandell, har med sig Hedman som gör 2-0 för Djurgården. Seger då. Sen är Niklas Bergfors så här framspelad av Anton Hedman. Skickligt av Bergfors lägga ut sitt vänsterben så att komma åt pucken och då skapar han sen den extra ytan. Och bara 80 sekunder senare reducerat 3-2 Olle Alsing via Jakob Blomqvist. Turligt, men här var det ju såklart rejäl energiboost och lite oro såklart. I Brynäs med tanke bidrog med fart och så, men den här kan vi se. Ja, den här är vacker. Stopp där. Åh, så hittar han Tommy. Ja. Titta på Nilssons blick här. Ja, varför passar vad du fan? Mig? Ja, den här passningen är ju, det här är dagens läckerbit utan tvekan. Ruggigt snyggt. Strandberg, Alsing och Berglund 1-1. Det första av taget. Som hade långa byten, vilket ställde till det för Färjestad i försvaret. Niklas Bergfors.
det här målet granskades eftersom Anton på Arvid Holmen har blivit intryckt där av Johan Ingvarsson. Fick Färjestad inte bort pucken ur egen zon via Leskinen och då kunde Henrik Eriksson trycka in 3-1 för Djurgården. Kom Djurgården med 4-3-mål, studsande på Strandberg till Berglund som nätade för andra gången. Med studsande pucken. Högström, Bergfors och sen Tom Vandell. 5-3 Djurgården. Och det målet kom efter 10-23. Lite knappt. Alsing och Haga igen. Bergfors med det där skottet som sitter rakt upp i krysset. Strandberg, Högström. Sist på pucken. Haga. Strandberg. Alsing. Och den går via någon in till 3-1. För Djurgården. Och den studsar rätt för Djurgården. Det är kvitterat 1-1. Ja, man trafikerar. Man behövde en medstuds. Den ändrar riktning, ställer i Falk. Och då är det lika. Då är det lika. Vad Max gör, men frågan är om inte gjort sådär med klubban tidigare. Ja, domarna tycker det i alla fall. Det blir inget mål. Istället i den andra perioden så är det Marcus Högström som gör det där så läckert. En individuell prestation och levererar Albin Greves som kan sätta den där i tom bur mer eller mindre efter Högströms fina förarbete. Sen strax efter det så kommer också 2-0 med Robin Norell som får en riktig drömträff och målskytt för andra matchen i rad. Norell upp i krysset bakom Oskar. Här har vi då Bergfors som skjuter och Anton Hedman som sätter den där i nättaket och drömstarten på tredje perioden ett faktum. 3-0 tidigt i den. Där tog Malmö en timeout skyddat. Och så istället då Niklas Bergfors till 4-0 Djurgården. Och hans sjätte mål för säsongen. Som sagt, lika många som han gjorde på hela säsongen i fjol. Han uppe på redan. Berglund och där gör han ett mål! Som suktar efter seger efter 6 raka förluster. Men det blir en start där Alexander Holst gör ett mål direkt. Det är drömstarten för Djurgården. Det är supertalangen Alexander Holt och det hinner bara gå 10 sekunder innan Djurgården gör 1-0. Ja, det är en enorm spelsekvens här faktiskt. Det är väl så att det är Leksand som faktiskt vinner första teckningen och då tycker man ju att det inte borde vara mål i baken efter 10 sekunder. 77. Sen finns det bara en gång. Ja, det är inget dumt val för 2-0 kommer och kallduschen fortsätter för Leksand. Kalle Östman kliver in och drämmer dit sitt första SHL-mål i karriären. Ja, jättekul för Kalle Östman såklart och det är ett jättesnyggt mål där man har bra skymning. Patrik Berglund mot Janne Jovonen. Och då gör han mål för andra matchen i rad. Patrik Berglund 3-0 Djurgården. Ja, vilket kyligt mål. Foppa mål, Kenta Nilsson mål. Det är många som har gjort det nu. Men och han har så otroligt lång räckvidd. Patrik Berglund när han gör en. Jovonen och så är det Haga och då är det ytterligare Djurgårdsmål. På returen dyker Mikael Haga upp och punkterar den här matchen fullkomligt. Det är 4-0 Djurgården. Här kommer Djurgården igen. Kan skapa någonting här och då har vi mål. Då har vi mål. Nu lever matchen igen. När Linus Hultström kan trycka dit den pucken fram till 2-1. Djurgården kan ta in pucken i offensiv zon. Här kommer Haga i mål! Nu är det isen igen då för hemmalaget.
Berglund vinner loss för Strandberg. Pettersson vänster tät runt sin stolpe, men farligheten är inte över. Och då är det ledningsmålet från Nino Sundström. Strandberg hittar Hultström. Hultström, och den där i stolpen igen. Inget mål, säger domaren, men där går den i mål istället. Och då är det Olle Alsing som kvitterar. Kalabalik för en stund bak och framför Pettersson Wenzel. Patrik Berglund igen, Berglund, Guter, och då kommer första målet för säsongen. Mattias Guter avgör för Djurgården. Hultström till Högström och vill ta den, och returen för Manuel Ågren. Det är rörigt där framför. Simon Ryfors står undan pucken, där kommer Djurgårdens mål. Patrik Berglund reducerar till 1-5. Eriksson som kommer in från båset. Det är Berglund. Ågren finns inne. Alsing gör det. Berglund är målskytt, och då kommer den viktiga reduceringen för Djurgården. Det finns tid också. Man får in den här energin hos Djurgården nu. Luleå vinner pucken. Uppställda nu i Djurgårdszonen. Kovac missar på blå, och då kommer ett läge för Djurgården. Friläge för Nilsson som gör mål. Djurgården gör 1-0 redan i den första matchminuten. Och Tom Nilsson utnyttjar det här slarvet ifrån Kovac. Den stora kanonen som är varnat om. Här kommer istället en spelvändning. Possler har med sig Kalle Östman. Possler hör i spelet, och det kommer 1-0 också. Kalle Östman i en sylvass spelvändning. Säsongens andra mål från nyförvärvet från Västerås. Här då, Dick Axelsson släpper vidare, och det är mål! Då kommer reduceringen, Linus Hultström. Ja, då använder han det där fina slagskottet. 3-2 på tavlan när Linus Hultström gör sitt fjärde mål för säsongen. Ja, här kommer ju målet i numerärt överläge. Det är Mattias Guter som ger Djurgården ledningen. Detta jag är 2-0 mål. Hultström med skottet, och det är stenhårt. Linus Hultström, Djurgården, med sitt andra i powerplay den här kvällen. Från Olle Alsing. Mandell matar ner, det blir farlig retur. Och här har Djurgården 3-1. Det är Alexander Holtz som gör 3-1 målet för Djurgården. Här läge för Djurgården, och det kommer ändå 1-1. Linus Hultström gör mål igen. Pucken via Nelart. Och förbi buren. Och här är läge! Och Dick Axelsson med säsongens första mål. Dick Axelsson gör 2-1 för Djurgården. Axelsson mot Berglund som spelar bakom ryggen. Och Bergfors gör mål. Niklas Bergfors gör 3-1 Djurgården. Berglund, Alsing, Hultström. Hultström i målform, skjuter i mål, 1-0 Djurgården. Och mål för fjärde matchen i rad. Och utespelare med på isen, det är klart att det märks när man sätter in pressen. Men Djurgården får bort pucken mot öppet mål. Och det blir 2-0 istället. Spelarna tror inte att det skulle Haga i friläge. Haga mot Forshaga. Ja, mål! Och Djurgården leder. Djurgården gör matchens första mål efter 2-0-9. Mikael Haga i ett friläge, sjätte för säsongen för norrmannen. Hultström. Garrison som har ett bra skott. Ännu inget mål. Hultström skjuter mål! Han gör mål! Eller om det är möjligen en styrning från Henrik Eriksson är framför. Kan vara så.
under alla omständigheter 2-0 Djurgården. Henrik Eriksson står ju parkerad mitt framför Dominik Fors som inte ser någonting. Och den verkar gå utan beröring in i mål. Moment. Hedman. Arne Lågren och Dominik Fors. Pucken är där uppe i luften och den är i mål av Anton Hedman. Den går i mål via Anton Hedman. 3-1 Djurgården. Backen skott i mål. Niklas Bergfors gör 4-1 efter det att Djurgården vunnit en teckning. Fråga. Haga, Hedman, Haga, Guter, Guter, Mattias Guter, långdragning och Djurgården leder! Vi hade ju några målchanser, ingen skott på mål, alltså här kommer Dick Axelsson! Och här kommer ett av Djurgården! Vilken skott ifrån Dick Axelsson! Sitter otagbart uppe i krysset. Han ju fortsatt i underläge. Här i Stockholm och detta med 2-0. Och Marcus Högström den som gör målet. Och det är Högströms första för säsongen. Här är målskytten Högström som lägger i mål igen. Han gör sitt andra mål också. Det där kommer man att ringa på, meddelar man ifrån domarteamet. Det är en ny styrning. Passen mot Bergfors och Axelsson framför mål! Och skott i mål! Det är 4-0. Och Dick Axelsson blir tvåmålsskyttan också. Mycket märklig situation. Och här är Eriksson som skjuter i stolpen. Eriksson i mål på returen. Han gör 5-0. Här kommer Haga. Haga för Djurgården med passningen. Och Högström. Alsing. Hultström. Hultström. Nya mål. Rakt i gapet på Hultström och titta här hur öppet det blir. Det blir Postler som får läget. Postler släpper för Hultström och det är mål. De kommer ringa på målet. Frågan är om Linus Hultström är tvåmålsskytt eller om det där bedöms som en sparkrörelse. Det är ett tydligt signal från domaren direkt. Det händer. Det här behöver vi titta på en gång till för att veta om det är ett godkänt mål. Hultström, Hultström håller inne skottet. Manuel Ågren spelar tillsammans med Josefsson och Haga. Där är Hultström. Hultström och då går den i mål. Jakob Josefsson även där och styr in den där pucken från Linus Hultström. Och Djurgården får en drömstart i matchen. Söker efter alternativ, lämnar över ansvaret på Josefsson som kliver in och skjuter i mål. Jakob Josefsson gör 1-0 i Djurgården. När man får spela 5-3 så utnyttjar lagkaptenen i Djurgården det på bästa. Fanns det inne för att lirka in den där pucken förbi Tex Williamson. Och då gör de det i nästa läge istället. Den styrs längs vägen. När Högström skjuter så tar den på Djurgårdsspelare och Djurgården replikerar efter misstaget och återtar ledningen. Så tar de den så farliga vägen igen. Vandell. Och så går den via. Är han tvåmålsskytt? Den går via Oskarshamnsspelare och in. Tom Vandell där och styr bort den. Och det där är Henrik Eriksson som kan punktera matchen i den öppna kassen. Djurgården gör 4 mål emot 2. Kan från tidigare Djurgården, Oskarsson. Skott i mål! Djurgården kvitterar. Holt skjuter. Och är han sist på den pucken? Berglund tar sig in och gör det där på egen hand. Och returen i mål! Dick Axelsson gör 2-1. Och Djurgården. Slutminut av period 2 när Haga håller i pucken. Haga emot Ågren. Det blir det väldigt smånät. Men där kommer 3-2 Djurgården. Och då är det Linus Hultström som gör mål igen. Mål. Ågren till Nilsson. Back
backen Tom Nilsson tar sig hela vägen och skott i målet från Ågren. Det är en smålänning som gör 4-2 för det hemmalaget. Lauritsen rätt på Holtz som har öppet mål. Här kommer Holtz för Djurgården. Och där kommer 5-2. Vid läge här då för Josefsson. Läge för Alsing som skjuter 1-0. Det är Djurgården som tar ledningen just när Luleå blir fulltaliga. Ågren. Ska se Djurgården kan hitta här då. Östman laddar och kvitterar. Där dyker den upp. Kalle Östman sätter sitt tredje mål för säsongen. Bergfors finns framför kassen. Vill ha pucken, men det finns... Ja, där kommer Bergfors som skjuter på returen mål. Och Patrik Berglund står framför kassen och petar in pucken fram till 1-0 Djurgården. Tillsammans med Dick Axelsson, det kanske kan hända saker. Axelsson spelar bra och skott kommer från Högström som skjuter stenhårt 2-1. Josefsson, Alsing, som har skott utifrån, bra räddning, returen mål. Och det är Sebastian Framberg som drar dit 3-1. Hörnet. Högström spelar till Axelsson. Dick Axelsson 1-0. Och då får Djurgården hål på Oskar Alsenfelt. Berglund in mot Ågren. Då sätter han fart mot Malmö målet. Här är Berglund med 2-0. Patrik Berglund dubblar ledningen. Till Josefsson. Tom Nilsson gör 1-0 för Djurgården som får en kanonstart på den här matchen och tar ledningen efter 2 minuter. Berglund till Josefsson. Tom Nilsson. Och Djurgården tappar pucken och det är mål. Det är 2-0. Det är väl Ågren som är där. När Djurgården tappar pucken. Titta här, Axelsson. På nästa läge och då kommer 3-0. Dick Axelsson helt ensam framför Djurgården. Och Djurgården har 3-0 med sig. Det hålls 2-1 med sig. Axelsson har 3-1 till och med. Det är ett bra läge och det är mål. Det är 4-0. Och det är Strandberg som gör målet. Strandberg kan sparka med sig den, söker Dick Axelsson, hittar Axelsson för friläge mot Fors. Oj, 1-0 Djurgården! Henrik Eriksson kull, här kommer William Eklund. Tom Nilsson för styrning. Henrik Eriksson styr in 2-0 för Djurgården. Lägger den för Dick Axelsson. Spelar vidare för Henrik Eriksson. Kjellberg tar den och returen går upp för tom kasse och ytterligare ett Djurgårdsmål. Rör hela tiden på fötterna. Henriksson har lite problem att hänga med. Så kommer skott från Hultström. Och Djurgården leder! Vandell får fortsätta, får med sig Tom Nilsson. Vandell spelar för Nilsson. Och Djurgården gör 2-0 i en blixtrande spelvändning. Och Tom Nilsson äter. Mikael Haga. Från norsk fjord och fram. Pettersson på blå linjen. Bara sekunder kvar på utvisningen. Och kommer Djurgårdens 1-0. Med styrning Sebastian Strandberg precis framför Samuel Ersson. Vi börjar den med fullt manskap från båda lagen. Här är Manuel Ågren som spelar tillsammans med Mattias Guter och Patrik Berglund. Det är ett läge och pucken går i mål från Manuel Ågren. Drömstart Djurgården, 17 sekunder in i Tom Nilssons passning.
Ågren. Guter, Ågren fortsätter mot mål. Slår sin gubbe Linus Arnesson. Och kan sprätta upp den i taket bakom Arvid Holm. Hultström. Vänder med Westin och lägger in framför kasten och det är 3-3! Och Arvid Holm låter den pucken gå förbi sig. Holm är en viktig räddning. Hultström. Hultström förbi Rydal. Hultström söker nytt läge och det är mål igen för Djurgården. 4-4. Innumerärt överläge. Rydal utan klubba. Det är ett lätt byte. Möjligheten för Djurgården. Och Djurgården vinner. Djurgården tar sin 10:e raka hemmaseger när Manuel Ågren. I slutspelet förra säsongen. Och det är ju inget undantag på de här tre tidigare mötena nu. Eller de här tre tidigare mötena, de här... Här kommer Holtz. Och den sitter där! Den sitter i första krysset från Alexander Holtz. Det är 2-3. Och Arvid Holm tittar upp mot jumbotronen. Och vad hände där? Ja, det är ganska många som undrar det. Men det finns en lucka där över vänster axeln som Holtz prickskjuter in den. 20-talet sekunder kvar. Hultström kan spela in pucken i mål. Det är en styrning i mål. Djurgården leder 1-0. Högström och passningen över här till Hultström. Samtidigt som Haga håller i pucken. Haga, bra passning, mål! Nytt powerplay-mål. Och Sebastian Strandberg gör inte så där väldigt många mål, men det där är en magisk passning av Mikael Haga. Strandberg. Strandberg kan gå på avslut här. Spelar istället mål! Bergfors är där, sticker ner klubban och vilken magisk passning av Strandberg. Pucken undan, här kan det bli mål i tom kasse. Och där är det punkterat. Patrik Berglund. 4-1. Johansson hittar en passning som når fram. Det är ett konstmål på något sätt, så lyckas Mikael Haga ta pucken över Oskar Alsenfelt in till 1-0. Kan det vara hög klubba? Ja, rent spontant så tyckte jag inte att det såg ut som en hög klubba. Nej, vi kollar på det en gång till då. Dessutom, alldeles i början av matchen. Och kolla här, Ågren för hemmalaget i mål! Djurgården gör tidigt 1-0 igen! Och det tar bara 38 sekunder! 5-5, Hultström håller i, Hultström skjuter, räddning Djurgården. Pucken till Högström! Då kommer det mål för Djurgården med 3 sekunder kvar! Här är Norell. Och då sitter pucken i mål. Bergfors på returen. Få Leksandspelare kvar när Hultström kommer till skott. Och returen i mål. Jakob Josefsson 4-1. Lätt. Trångt i teckningscirkeln. Pucken fastnar faktiskt mellan domarens skridskor. Här kommer det, skott i mål! Patrik Berglund, 5-2 Djurgården! Trycker mot mål, gör mål! Djurgården reducerar till 3-1. Ja, Djurgården fick ett långt anfall här efter timeouten. Och Strandberg som skickar in den.
det är Kalle Östman som trycker dit reduceringen 5-2. Högström och Hultström inne på isen. Högström hittar passningen till Strandberg och då tar man ledningen med 1-0. Högström involverad alltså i Djurgårdens ledningsmål. Nu är han involverad igen, för den där smiter in bakom Samuel Ersson. Och frågan är om någon är på den eller om det är Högström som är målskytten. För Växjö ligger fortfarande under mot Luleå. Luleå leder med 3-1 i den matchen. Men här är Bergfors. Oj. Och då var det kortvarigt det där kvitteringen för Brynäs. För Niklas Bergfors återtar ledningen i Djurgården. Müller i, ja titta, det kommer en reducering. Anton Müller i med en puck som går igenom hela högen av spelare. Josefsson efter vunnen Djurgårdstekning, här är Hultström. Hultström för styrning och Hots gör mål i comebacken. Hots pucken efter Josefssons tekningsvinst. Och här kommer Djurgården genom Axelsson och skott, Hultström i mål. Det är 2-1 för hemmalaget. Nilsson på brottan, den Bergfors kommer med fart. Sällskap av Haga som skjuter i mål. Hur gick den pucken in? Kvitterat er i alla fall. Mikael Haga gör 3-3. Ingen icing. Eriksson. Det är tackling och Djurgården får chansen och det är mål. Henrik Eriksson ger 4-3. Jag hittar inte rätt med passningen och kommer Djurgården. Höll på att bli 2-1 läge och så fastnar pucken faktiskt på linjedomaren. Och här kommer Djurgården med mål. Djurgården svarar och gör 5-4 genom Hedman. Och de är galna nu i borta laget. Pettersson tillbaka till Dick Axelsson. Hittar den passningen mellan benen på Sebastian Karlsson. Vidare för Marcus Högström och Dick Axelsson. Och det går som klapp-klapp-spel för Djurgården som får målklockan att ringa i Saab Arena för första gången den här kvällen. Efter 5 minuter 14 sekunder i den första perioden. Det med sig i Bergfors i första läget. Det blir Bergfors i andra. Sedan Dick Axelsson. Tvåmålsskytt och tionde målet för säsongen för Dick Axelsson. Bergfors småspelat, men går ändå fram till Linus Hultström som i sin tur hittar Tom Vandel och Djurgårdens målklocka som ringer och man bryter en 4 matcher lång förlustsvit på bortaplan. Och Tom Vandel som står. Jesper Pettersson, Vandel för Djurgården. Nu är det öppet åt andra hållet. Titta här, Patrik Berglund för Djurgården. Berglund i mål! Han kommer in från utvisningsbåset. Blir friställd med Rautio. Och han sätter returen fram till 1-0. Vandel mot Ågren. Här kommer Emanuel Ågren med fart. Ågren i mål! Djurgården gör 2-1 i spel 4-4. Djurgården har 2 vinster, 4 förluster i overtime den här säsongen. Luleå har omvända siffror, det vill säga 4 vinster, 2 förluster. Här kommer Djurgården, det mål! Linus Hultström avgör! Och det blir 2 poäng för Djurgården som avgör tidigt i förlängningen. Här är Högström. Haga. Ågren söker sig upp. Det blir Berglund och då kommer reduceringsmålet. Patrik Berglund gör 2-1 i nummer 1. Höll i pucken väldigt länge. Jag tänkte att ska man inte avsluta snart, men då kommer avslutet. Sosa som täcker det skottet från Linus Hultström. Och så är det Djurgården som vinner tillbaka och skapar möjlighet för Strandberg. Och då har Rifalk ingen klubba och då gör de mål. Dick Axelsson gör 1-0 i Djurgården. Dennis Everberg, det är 15:e för säsongen. 15:e
2-1 Djurgården och det där skottet sitter ju i krysset bakom Rifalk. Högström i backläget, Haga finns på bortre, Högström för Haga. Det var 10 sekunder kvar i powerplay-spelet. Haga hittar Ågren och då gör de mål i det här överläget och det är Manuel Ågren som gör 3-2. Ström med den pucken, rejäl mot Berglund och där kommer reduceringen. Där kommer reduceringen, det börjar med den där rejäla passningen, hur pucken går in, det undrar Berglund också. Går på i ullstrumporna. Här kan det bli någonting. Bergfors får mycket yta. Pang! Säger det när Bergfors smäller till. Oj då. Det är kvitter.